lite speciellt för honom att ställas mot en klubb han själv har representerat. Här sitter 1-0 efter 42 sekunder. Oj, vad snabbt det gick för Mullsjö. De får till bollen där mot Kramer. Lyckas också. Det är bra gjort av kapten Gillek. Han tappar den sen. Det är Sankell. Men så tappar han bollen i ett bra och prekärt läge. Det är alldeles för kostsamt för Växjö. Anton Westlund smäller dit 2-0 Mullsjö. När man går tillbaka till sitt lite mer trygga försvarsspel framförallt så har det också gett effekt. Och här kommer ett 3-0-mål och det är väldigt, väldigt vackert. Isak Rosén sist på bollen. Pettersson. Bra passning och här då sitter också ett reduceringsmål i Jesper Sankell. Här sitter istället tredje bollen. Snabbt vinner tillbaka för Växjö skottsen från Persson. Larsson klarar. Och den där bollen sitter i mål. Ja, det är väldigt, väldigt märkligt. Frågan är vad som händer där. Karl-Johan Ahlroth reducerar. Oj då, Ramberg tappar bollen. Ganevik. Indribling och så gör han mål också. 5-2 Mullsjö. Han gör det på helt eget manier. Bra gjort av Karl-Johan Ahlroth. Han gör sitt tredje mål. Och lyckas faktiskt rädda ett baklänges mål. Ja, gissas var nära för Växjö. Här åt andra hållet. Rosén är fri och gör mål istället. Oj, oj, oj. Ja, ah, vilken utveckling, vilken sekvens. Får lite kontakt och tre bollar upp. Ja då, här gör man också ett reduceringsmål. Ja, det här målet kommer tidigt för Växjö. Man tar säsongens andra seger mot Växjö. Den första på bortaplan. Man vinner till slut med 6 mål mot 4. Lite av en matchhjälte får vi väl kalla honom, Isak Rosén.